Den positiva utgångspunkten som ändå vi startar med här, det är att om vi skannar av vetenskapsläget idag när det gäller mat, mat och mänsklighetens framtid, så är faktiskt huvudbudskapet att vi kan klara det här. Det är ett antal rapporter som har kommit ut på de senaste åren som visar att vi kan till och med generera tillräckligt mycket mat för en världsbefolkning på 10 miljarder människor till 2050 utan att underminera biologisk mångfald, vatten, klimat, kväve, fosfor, mark. Och det här är väldigt lovande, för det är inte en vetenskaplig artikel utan det är ett antal studier från helt oberoende grupper som har visat på samma möjligheter i framtiden.